Då är vi live. Det är fredag eftermiddag här på Dobb. Sitter vi och laddar upp inför Quizaleta live. Andra Quizaleta live som vi kommer köra. Förra veckan så var det ju väldigt kul. Det blev lyckat ändå. Vi körde, det var ju lite bara på uppstuds, man ska säga. Det var inte så förberett, utan vi ville testa det och det kändes som att det gick bra. Tittarna var nöjda och glada, var vår uppfattning. Och det blev vinst. Det var det jag tänkte komma till. Det blev ju en spännande match. Ja, det blev det. Och till slut så vann onödigt spännande. Men jag fick ju lite hjälp av, eller jag fick ju lite stöd i efterhand av många som sa att jag gav ganska lätta frågor och att jag liksom var den moraliska segraren då, kan man säga. Ja, det köper jag inte. Det är svårt det där med vad som är lätta och svåra frågor. Ja. Det är ju lite, det är vad man har för kunskapsområden och sådär. Där liksom dagens fotboll är jag kanske inte, eller europeisk fotboll kanske inte jag är jättestark på, som den här Kavavinga. Nej, precis. Där var jag ju svag. Har du lärt dig nu vem Kavavinga är? Nej. Nej. Just det. Men jag ägnar tid att tänka på honom. Precis, och du känner till hans namn nu, i alla fall. Ja. Vi ska se om vi får igång chatten också. Jag ser att Twitch i alla fall, vi har fått in Flandy som har skrivit god dagens, lite Formel 1 och Dobb samtidigt. Trevlig kombo. Trevlig kombo. Och nu ser vi även att Viktor skriver på YouTube: detta vinner Flaxel, men sluta med dina gratispoäng. Och då syftar han på mig då? Då syftar han på att jag har ställt väldigt lätta frågor. Okej, ja. Ja, vi får väl se då. Som ni också ser så har vi lite lappar här på bordet. Här står det Sabri till exempel. Vi har Brännan här, det är Andreas Brännström. Mm. Det vore väldigt kul om han skulle komma på tal, om vi skulle ringa honom då. För det är det som är tanken, att de här sex lapparna som det är, vi har alltså Jalkemo, Sabri, Brännan, och på din sida där borta så står det Fjäll, Oraklet, Jesper Hoffman. Och så har vi Svanen. Ja. Vissa här, ja, fortsätt. Ja, men jag skulle bara säga att det är ju folk som är med i våra produktioner på Dobb, och det är därför vi har valt ut de namnen. Och då är tanken att vi får ringa två av dem. Två tillfällen har vi liksom. Någon två var. Kan, precis. Så att då får man välja den man känner är bäst lämpad för den frågan som blir ställd. Precis, och vissa kan man nästan utesluta på förhand. Vissa ringer man ju bara inte om man vill ha hjälp med quiz. Nej, alltså den här lappen, det står Sabri där. Jag vet inte om jag kommer ringa löst. Den hänger löst. Den hänger löst. Ja, Gertrud Skag skriver också: Dobb och F1, magiskt. Fabbe ser sliten ut. Och det är Björn som är inne. Åh fan. Fjärna. Är du sliten? Ja, nej. Sliten är jag aldrig. Nej. Men någorlunda kanske. David Vokovic skriver: ja, men sluta att ringa Sabri, som att vaska frågan. Ja, det här är alltså, det är ett litet pysselbord vi har framför oss, men det är våra livlinor. Sen så har vi ju fortfarande också två gånger som vi kan ta hjälp av chatten. Så det är totalt fyra livlinor här, och vi har tagit ner till 15 frågor, så vi får ganska mycket hjälp idag. Ja. Ska vi inte ändra det ändå? Du vill ändra det nu live? Ja, nej, men det låter ju... Det låter inte bra att vi ska ha fyra livlinor. Är det för mycket? Vill du fråga chatten en gång då? En gång frågar vi chatten. Okej, absolut. Det kan vi göra. Om du, för de kan ju ändå allt, chatten. Om du vill live ändra så gör vi det. Ja, varför vill man kunna ringa Sabri? Ja, men Sabri kan ju, alltså nu ska vi inte vara sådana. Vissa grejer har ju Sabri en del kunskap om, ska sägas. God eftermiddag, skriver Brian. Hallå. På dig. Nu så är det också så att vi ska säga att vi jobbar på att försöka få in Discord här till det här programmet. Alltså det vill säga att vi kan ringa upp tittare. För vi pratade om det förra veckan när vi körde Quizaleta live, att vår ambition är att kunna ringa upp en tittare och ta in via Discord, som också då kan vara med i sändningen och få hjälpa oss med svaret. Och det jobbar vi på. Än så länge så har vi inte kommit hit. Nej. Men vi har tagit in de här livlinorna istället. Det är en process. Du får stöd här av Oskar, han tycker fyra är för mycket. Tre räcker gott. Ja, men då har vi två samtal var till de här sex personerna som ni ser på bordet. Och så har vi en gång som vi får ta hjälp av chatten. Bra. Frågan är om det är något så mycket mer vi behöver säga. Vi har kört nu i 5 minuter. Så att, jag tycker att vi kanske ska dra igång. Ja, antilivlina måste ringa Sabri och han måste svara på frågan åter.
Vi får se, vi får se vilka vi väljer. Bra, men jag ställer första frågan till dig i alla fall. Ja. Jag kommer börja. Jag tror att det kanske blir svårare, vi får se. Vilket år var senast då Bayern München inte vann? Det var en bakom det. Ja, snyggt. Okay. Nu ser inte vi chatten alls här, den är bortkopplad. Så att det är svårt för Fabbe att fuska och lösa upp något sjukt sätt. Ja, det är ganska svårt eller? Nej, det är just här. Nej, jag säger bara att vissa... Jag vet inte, alltså Dortmund vann ju 10-11, tror jag. För de var ju Champions League-final 11-12 mot Bayern München. Då vann Bayern München ligan och Champions League. Men frågan är om något lag har vunnit efter. Wolfsburg vann ju innan. Stuttgart vann ju innan. Det blev man i början av 2000-talet. Men frågan är om Dortmund vunnit en titel till. Kan det vara 14-15? Nej, jag säger 10. Säsongen 2010-2011. Men jag tror det är fel. Jag tror det är typ 14-15 att de vann en till där. Dortmund. Jag tror de vann två gånger. Nej, vi säger 10-11. 10-11 säger du. Ska vi ta upp chatten då? Se vad man svarat. 11-12. De vann inte det året, tror jag. Nu är musiken... 13-14. Ja, det är många som har, det var många som skrev sänk spänningsmusiken. Ja, vi har ju lagt på lite musik här under, under frågans gång. Och den är tydligen väldigt hög, har vi förstått nu. Men nu är det fixat. Eller nu ska vi i alla fall... många som skriker, ta bort musiken! Ja, 14 är nog rätt alltså. Axel, nu ska den vara... nu ska det vara korrigerat. Ja, men frågan var i alla fall, ni ser den bakom oss. Och Fabbe svarade säsongen 10-11. Och rätt svar är, Fabbe, säsongen 11-12. De vann då alltså? Mm. De vann liga med torska Champions League-finalen. Som Purchase skriver, som Festpriset skriver, som Victor skriver. Ah, synd. Men okej, okay, då var jag inte ens nära. Jag trodde det var, de hade vunnit en. Så kolla inte nu. Okej, okay, ja men spännande, bra fråga. Ja, kul, tycker jag. Ja, den var bra. Min fråga då. Vem är den senaste spelaren att göra två mål i en VM-final? För herrar. Det var också en kul fråga. Nu ska vi tänka igenom VM-finaler här då. 2014 var det ju inte. Då var det ju Götze som gjorde enda målet. 2018, det är frågan om. Jag tror att det var för typ... Frankrike gjorde väl 4 mål mot Kroatien. Och där tror jag att... jag tror att det var 4 olika målskyttar. Mm. Och 2010 var det ju inte... 2006 var det ju inte. Två mål, det räknas ju inte straffläggning då, utan fulltid. Nej, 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 fullt. Eller ja, ordinarie. Övertid också. Precis, räknas. Precis, exakt. Men... 2002. Gjorde Ronaldo två mål 2002? Eller var det någon som gjorde två mål 2018? Eller ska man längre bak i tiden? Ja du, det var en kul fråga. Kan ju backa längre också. Det kan jag såklart göra. Det kanske är jättelänge sedan, men de är ju sämre på de årtalen som inte är under 2000-talet. Men jag funderar på... Nej, men jag svarar. Nu måste jag svara. Så jag svarar Ronaldo. Kolla vad chatten har svarat. Vad säger chatten? Säg inte att det var någon 2018 nu, någon enkel. Ronaldo säger många. Mbappé. Mbappé, gjorde han två? Aj, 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 aj. Det är många som säger Mbappé. Nej, Ronaldo är rätt. Ronaldo är rätt! Ronaldo är rätt. Boom! Då, precis. Då är det två mål mot Tyskland, ja. Zidane gjorde ju också två. Det var där jag tänkte att den kanske skulle vara. 2018 är ju rimligt att man tänker att Mbappé gjorde två. Mm. 98 gjorde ju Zidane två också. Och 0-2 Ronaldo. Tavla av kan första målet. Griezmann gjorde två i finalen, straff och frispark som ingen nudda. Nej, det tror jag inte. Frankrikes målskyttar var Mandzukic självmål. Griezmann, Mbappé, Pogba. Okej, okay. Mandzukic självmål, så då. Du får fel då. Griezmann gjorde två. Nej, det får jag absolut inte. Det var ju som sagt Mandzukic två mål 2018. Nej, det är förvirrat. Men Ronaldo var det var självmål, han gjorde. Ja, du menar så, ja. Jag fattar. Ja, 1-0 till dig då. Trist. Fin start. Det här, om till skillnad från förra veckan, så var det du som fick en bra start. Jag har en svag start, så det är viktigt att vi ändrar på det här nu. Här kommer nästa fråga, Fabbe. Enkel fråga, rakt på sak här. Vilket land arrangerade fotbolls-VM för herrar 1982? Spanien.
Vill du fundera lite till? Nej. Är det här ditt slutgiltiga svar? Ja. Är du helt säker? Nästan. Man blir alltid lite osäker om man sitter här, men nej, jag är nästan säker. Det är rätt. Bra. Spanien är rätt svar. Bra, Fabbe. Gå vidare till fråga två då. Vem sköt Sverige till VM 2018? Alltså i kvalet mot... Italien? Italien. Ja, det var Jakob Johansson. Är du säker? Ja, men den har vi. Det var ju på Friends, då var jag på plats och såg det. Och sen var det 0-0 på San Siro. Så att, det var Jakob Johansson. Får vi rätt för det? Det får du rätt för. Jajamensan. Då är vi alltså uppe i två... av två rätt. Ja, det är bra start. Mm. Får jag ge dig. Bra. Tuffa frågor också. Bra fråga. Först, den här kanske var lite lättare laget. Eftersom det är ganska så här... Ändå närtid så. Nivån, gubbar. Ja, det är någon på Twitch som tycker att det är lite för lätt då kanske. Ja, det kanske är. Men det är inte alltid helt lätt i sig att hitta rätt nivå faktiskt, måste jag säga. För man vill inte heller att det ska vara en helt omöjlig fråga för. Men första frågan som du ställde till mig med två mål i en final, det tycker jag var bra, för då kan man ändå gå tillbaka och tänka lite. Man får jobba lite liksom. Vissa frågor vet man ju, eller så vet man inte bara. Pajade korsbandet efteråt, va? Ja. Samma match, eller? Då skriver Chamme här att det var självmål av Italien. Ja, det styrs ju in. Men han fick målet. Och det var ju det du syftade på. Du syftade inte på någon italienare. Bra. Nästa fråga då. Just det. Fråga från mig till dig. Vilken arena i Tyskland tar in flest åskådare? Här är det ju svårt. Här finns det ju två alternativ. Det är så svårt med så här, om Veltins arena tar väl en... Eller Westfalenstadion heter det. Tar ju uppemot 80 med ståplatsläktare och sådär. Men frågan är om Olympiastadion är större. Jag tror inte, jag säger Västfalenstadion. Vänta, jag kanske glömt någonting. Allians Arena är inte det. Det är Västfalen eller Olympiastadion. Men Olympiastadion har ju typ inga ståplatser. Så den blir ju mindre. Den kan vi ta 60-70 kanske. Västfalen kanske 70. Ja, jag måste säga Västfalenstadion. Vet du vilken Veltins Arena är som du nämnde förut? Ja, Champions. Den har varit på. Den är stor. Men den är inte så stor. Den tar kanske 50. Så du svarar? Västfalen. Du vill svara det? Ja. Västfalen är rätt. Bra. Yes. Viktigt. Vi har, vad har vi för svar här? Agent Fisherman skriver Allians. Linus skriver Signal Iduna. Och den heter ju Signal Iduna Park. Men du får rätt för Västfalen. Så är det ju. Och Veltins terräng 62 där skriver Sarl. Olympiastadion. Det är en fantastisk arena. Tvåa på typ 74 000 eller något. Vilken är mäktig vän? Olympiastadion. Aha, den är grym. Ja. Ja, då kör vi då. Han kan ju kolla på tavlan på svaren för fan. Skriver Chamme. Nej, men det är för... Vad säger du? Att jag kan göra det. Nej, vi tar bort chatten. Ja, vi ser inte chatten alls. Nej. Fråga nummer tre då. James Keane annonserade för ett par dagar sedan att han avslutar spelarkarriären. Vilka svenska klubbar har anfallare representerat? Jag tror att det är fem. Nej, herregud. Ja, det är väl bara att börja försöka här. Han har spelat för Elfsborg. Ja. Jag skriver ner. Det får du. Han har spelat för Elfsborg. Han har spelat för Djurgården. Han har spelat... för Gais, tror jag. Han har väl spelat för... Var det han la skorna på hyllan någonstans nu? Då? Alltså jag kommer inte kunna det här. Men jag har skrivit ner Öster här också, men jag är osäker. Men jag tänker på Kenny Pay, vet jag liksom blandar ihop det. Och sen så har han ju spelat för ytterligare en klubb där i någonstans i Sverige. Vilket är det? Ja, vet du vad? Jag ska ringa någon. Ja. Det är klart jag ska göra det. Tar du Brännan? Kanske nu man ska ringa Brännan. Det är riktigt oraklet. Det roliga här är ju att
oraklet själv, Jesper Hoffman. Ni har ju pratat James Keane och du har velat ta med honom i morgondagens Youtube Weekend. Ja, men jag tycker det är värt att stanna till och uppmärksamma James Keanes karriär. Ja. Den är ändå fin. Han har ju spelat fotboll i Sydafrika och sådär. Kanske bjuda in honom till Youtube Weekend. Ja. Ja, men du, jag gör så att jag ringer nog Jesper Hoffman. Du ringer Hoffman? Mm. Jag tänker ändå att här snackar vi, det är allsvenskan, det är, alltså, Brännan har ju mycket taktisk kunnande, men har han kunnandet kring klubbar och så, då tänker jag kanske att det är mer Jesper. Svanen tror jag återkommer till när det handlar om mer Serie A, fjäll osäker. Jalkemo, allsvenska kunskaperna, lite osäker kring dem. Okej, vi ringer Jesper. Ser vi här om han svarar till att börja med. Spännande. Mm. Hoppas det hörs bra nu då för tittarna. Jesper. Tjena Jesper. Jag sitter här i livesändning. Vi kör quiz och leta live. Oj. Jag och Fabbe. Ja, jag ringer dig för jag behöver hjälp. Åh, jäklar. Ja. Jag behöver hjälp och frågan är så här då. James Keane, det här är såklart från Fabbe. Du förstår ju själv. James Keane annonserade för ett par dagar sedan att han avslutar spelarkarriären. Vilka svenska klubbar har anfallaren representerat? Jag har ju skrivit ner Elfsborg, Djurgården, Gais har jag fått för mig också. Det är fem. Det är fem. Sammanlagt. Det är fem vi är ute efter här. Okej, då ska vi se här. Han är ju öster nu. Ja, det är öster. Jag skriver ner öster också. Bra. Då saknar vi en femte. Öster, Elfsborg, Gais. Ja. Djurgården. Ja. Sen är en kul till alltså. Exakt, tydligen. Kan det vara typ, för det känns konstigt att det skulle vara en till Göteborgsklubb, men jag tänker Örgryte, men då förknippar jag det kanske med Öster bara. Ja, men den ska vi lösa. Det är lite ont om tid, Jesper. Du kan ju ta hela dagen på dig. Nej, men vi tar lite på bar i gärningen. Fina viner till helgen här. Såklart. Har han inte varit i... Det är väl någonting superettanklubb då? Ja, det måste vara någon dyngklubb. Han har tagit BP. Nej, det har han inte. Hur lång tid ska de ha på sig? Ja, men just... Nej, jag är ledsen här. Har du någon chansning då? Ja. Det ser mörkt ut för oss. 10 sekunder. Ja, nu får vi reda från kontrollrummet här att vi har 10 sekunder på oss att svara. Men du, vänta nu. Han var till Halmstad. Halmstad? Ja, har han det? Känner jag inte igen. Men jag har ju ingen bättre gissning i och för sig. Ska vi gissa på Halmstad? Ja, jag tror inte det är rätt. Men ja. Vakt in eller? Ja, Fabbe, Elfsborg, Djurgården, Gais, Öster, Halmstad. Ja, är det ett svar? Ja. Det är faktiskt rätt. Det är det. Det är ju för fan, hur lång tid ska de ha på sig? Tack Jesper. Den är sjuk faktiskt. Ja, men bra. Den är faktiskt sjuk. Snyggt. Jag hade varit fan bäst med själv. Men så hade jag ju medvetet svarat fel. Men nu har jag ju vaktat och då vill man hjälpa till. Ja. Hur ska vi säkerställa att Hoffman inte googlar? Ja, vi har ingen aning. Tack för hjälpen Jesper. Googlade du på riktigt? Bra, hej. Ja. Googlade du? Vi får prata med dig. Hej. Vi hörs sen, hej då. Ja, fy fan. Så jäkla uppenbart. Lilla googlingen från oraklet. Det är många som misstänker att det googlades. Men det är ju sinnessjukt. Den här lilla detaljen glömde vi bort i uppringningen. Ja, men det är ju det som är kul. Ja, men hur ska han göra det? Han står ju så här, han pratar ju i telefon. Han har ju inga AirPods. Nej, han har inga AirPods. Det kan man väl ta. Nej, trist. Men vi får helt enkelt förlita oss på att Hoffman inte fuskar. Så är det. Det är liksom, det är så det här funkar, våra livlinor. Det går liksom inte, eller ja, vi kan kika på hur vi kan lösa det där. Men jag fick i alla fall rätt svar av Jesper. Ja, men det var bra gjort. Det var ändå snyggt att du tog fyra själv. Mm. Och sen fick hjälp på den sista. Så bra gjort. Bra tackar. Gjort. Tackar. Bra gjort. Då, det var en lång fråga, men det var kul. Från ingen aning till 10 sekunder kvar. Vänta nu. Han verkte fram det. Det kom till honom bara. Helt övertygad om att... Du vet när man säger att här, kan han ha varit där? Då, det är det tydligaste med att det är googlat. När man liksom ska leka tveksam. Ja, det är så fint.
Det är så fint att jag fick hjälp i alla fall, och det var fint att det var rätt. Nu så tar vi nästa fråga, den är till dig Fabbe. Ja. Vilka två nationer har vunnit fotbolls-VM en gång? Och där är Persidan. Ja, men Spanien har ju vunnit bara en gång. Så alla andra som har vunnit flera gånger, med andra ord. Mm. Ja, då är det ju Spanien och England. Vill du svara det? Ja. Tack. Ja. Rätt. Bra. Yes. Vi är med. Är det någon som skriver Uruguay och Spanien? Nej, inte enligt mina beräkningar. Nej, Uruguay är två. Mm. 1950 och 30, va? Man kanske har tre, tror jag. Något sånt. England och Spanien var i alla fall rätt. Ja. Bra, Fabbe. Går vi vidare. Vad heter... Vad händer Östers gamla arena? Vad heter Östers gamla arena ska det vara? Vad händer Östers gamla arena? Ja, det är en bra fråga också. Det här kom vi på förra veckan. Så det är lite en... Får se vad du liksom tar in. Ja, alltså Värensvallen. Det som du fiskar efter här kanske då. Ja, deras gamla arena. Och här kommer en nytt direkt. Snyggt. Det gick fort. För att den idag heter den typ Myresjöhus eller någonting. Eller ja, inte så vad den heter. Det har jag bättre koll på. Men då säger jag Värensvallen. Snyggt, bra, rätt. Ja, precis. Det var en liten koppling till förra veckan. Ja. Då vi faktiskt diskuterade. Så det var ju snällt av det, får man ändå säga. Ja, men man vet ju aldrig. Men jag kommer ihåg det nu också. Bra. Jag leder då med 4-3. Mm. Och vi har ställt lika många frågor var. Ja. Bra, här kommer nästa fråga från mig till dig. Nämn fem spelare som startade i Sveriges lag mot Brasilien VM-finalen 1958. Här ska jag bara ta upp den starten också, så att jag kan säga om det är rätt eller fel. Här har du ju läge att ringa folk, va? Ja, det är kanske om man tar... Då är ju Fjäll bra. Men ja, jag vill ju klara den här. Ja. Men frågan är om jag gör det. Frågan är om du gör det. Vi har ju Rio Kalle i kassen. Är det här dina officiella gissningar nu, eller? Nej, du håller bara på. Du pratar högt här. Ja. Okay. Selmosson måste starta. Nej, jag drar fram luren. Jag ringer Fjäll. Du ringer Fjäll. Du ringer Fjäll. Kul. Spännande att se vad som hur bra kollar han här då. Han gillar ju han älskar ju Brasilien. Ja, det här borde han kunna. Men här det är ju Sveriges lag ute efter också, ska jag säga så här. Brasiliens. Här ringer man inte Sabri. Nej, då får du hålla telefonen vid i mikta alltså. Så att tittarna här kan hålla den närmare, tänker jag. Håll den så här. Tjena, hur är läget? Vad gör du? Ja. Jag sitter här och... Kan du säga att vi är i livesändning också? Ja, vi är i livesändning, så säg inget dumt. Så att spel vi kör quiz och leta, jag mot Axel. Du måste höja volymen. Jag hör dig väldigt dåligt. Du hör mig. Hör du mig nu? Ja. Vi är i livesändning, jag och Axel. Vi kör quiz och leta mot varandra. Okej. Och då är frågan... Och vi får ringa upp någon att be om hjälp. Så då väljer jag dig i den här frågan. Nej, en livlina. Och då är frågan... Nämn fem spelare som startade mot Brasilien i VM-finalen 1958. Kurhamrin. Rio-Kalle. Rio-Kalle, såklart. Selmosson. Ola Bergmark, ja. Ja, det... Och sen så har vi ju... Ja, håll den däremot. Nej. Simonsson. Hör inte fast. Mm. Eller? Och inte Selmosson. Nej, han startade inte. Han satt på bänk. Okay. Det är Christians polare. Han gjorde inte en minut i VM 58. Trots att han spelade ner i Italien. Han är också känd för, visst var det världens första... Kan du höja? Så det blir lite. ...firande vid mål. För att visa respekt mot
Roma. Kom anekdoten. Vill anekdoten med. Har vi fem eller? Ja, har ni fem. Ja, vad sa vi då? Rio Kalle, Kurre Hamlin, Nils Lidholm, Orvar Bergmark och Simonsson. Ja, men vänta, vi måste ta lite lugnt den sista. Det här är så dåligt. Alltså Gren och Li. Nordahl. Nej, Nordahl var inte Nordahl var inte med. Gunnar Gren kan ha varit med. Däremot. Eller det är för se. Ingen av Bör vi komma upp i samma tid som jag har fått på stan. Aldrig, vi är inte ens halvvägs. 2:30. Roger Magnusson var vi inte med, han var senare. Nej, sluta. Det är från 74. Ja, jo, det är sant. Men Orvar Bergmark, den klockan ringer ju. Ja, men det har jag skrivit. Orvar Bergmark. Ja, det har jag skrivit. Nu får ni, ska du ta den en gång till? Nu får ni svara. Ja, nu får vi svara. En gång till. Lidholm. Rio Kalle. Rio Kalle. Och så har vi en sista. Alltså det finns Simonsson. Ja, men nu måste ni svara. Nu måste ni svara. Selmonsson eller Simonsson? Simonsson. Ja. Fick du ner dem? Jag är med på vad ni sa. Ja. Och jag kan berätta för er att ni har svarat rätt. Bra! Tack Fjäll! Fan, det kan man lita på alltså. Jag ska ringa dig oftare. Ja, men jag gillar ju inte dig. Det var tävlingen nu. Då var vi i samma lag mot Axel. Mm. Det var det viktiga. Ja, just det. Jag gillar dig lite grann när vi är i samma lag. Det är bra. Mm. Ja. Nej, det måste vi gå vidare. Ja, det måste vi gå vidare. Stort tack David. Yes. Ska säga så att ni hade fått rätt för Gunnar Gren också. Men Selmosson var ju på bänken som ni som fel faktiskt kunde. Sigge Parling är väl en Djurgårds legendar. Rio Kalle, Bergmark, Sven Axbom, Gunnar Gren har ni fått rätt för också. Nacka Skoglund. Ja. Ja, de får sätta en maxtid samtal. Ja, det var lite långt där. Va? Vi har haft varsitt ganska långt samtal. Vi kortar ner det lite nästa. Allt är en process. Allt är en process. Har vi det här är ju test nummer två. Ja. Vi märker ju vad som funkar och vi märker vad som inte funkar. Dels så kanske fel hördes lite för dåligt. Får vi kika på. Och sen så gick det nog lite för långsamt. Mm. Vi får öka tempot lite. Bra, här kommer nästa fråga. Eller ja, det är från dig till mig. Apropå Värnsvallen, är den riven eller står den kvar? Du ger mig ändå 50-50. Ja, jag är snäll idag. Det är generöst och jag vet ju inte svaret. Nej. Så här känner jag skulle ju kunna använda livlina, men det är trist att göra det på en 50-50 fråga, det tycker jag inte göra. Jag borde ju också veta, känns som att Kalle, vår Växjövän, pratat om det här. Men jag säger att den byggdes den på samma plats som Öresjöhus. Jag vet ju inte. Jag har ingen aning faktiskt. Jag säger att den är riven. Mm. Det är fel. Den står kvar. Den är för evigt. Ah. Oh, det är så surt att bo med 50-50. Fantastiskt fin anläggning. Till skillnad från Myresjöhus. Riktigt trött arena. Gillar inte de här nya. Hur nära ligger de varandra? Ja, kan det vara? Jo, men det är väl rätt nära tror jag. Det är väl nästa bredvid varandra. Här kommer nästa fråga. Ja. Vilka vann grekiska ligan förra säsongen? Ja, men sluta. Här har du ju en ganska glasklar person att ringa i och för sig. Det tänkte jag inte på när jag skrev frågan. Jo, ja, ja. Men det här är också, här har man ju fan, jag ringer nog Sabri här alltså. Du ringer Sabri. Vänta lite. Aikaten kan ha vunnit. Pauk, alltså Panathinaikos kan inte ha vunnit. De är ju svindåliga nu. Olympiakos. Men fan, de är med i Champions League. Nej, men de är ju med i några europeiska kupperna. Ditt resonemang. Nej, ja. Du slår en plink till Sabri. Ja, ska vi fälla ner dem vi har ringt då?
Brännan i Alkemo är kvar. Då tar vi ner Sabri här. Eller ringer jag Sabri? Om man inte svarar då, för jag... Nej, då har du bränt din livlina. Du ringer nu. Ja, jag ringer. Kan du cranka lite då så vi försöker få tittarna att höra? Och håll den ordentligt mot micken. Du är väl här som du... Bra. Trist om man inte svarar. Svara, brorsan. Nej. Men vad händer då då? Nej, du då måste jag gissa. Jag har inte förbrukat min livlina. Jo, det har du gjort. Jag måste ju svara för att den ska vara förbrukad. Enligt Anders är den förbrukad. Hur kan det vara det? Svara nu. Nej, jag tror han ringde upp. Du kan, du kan få testa att ringa en gång till. Ja. Bara för att se om han skulle svara. Men vilka kan det vara? Jag kan i och för sig hålla med om att det är roligare att den inte är förbrukad. Så kan du ringa brännare istället. Han har ju koll på sånt där. Men samtidigt, du kan inte ringa hur många som helst om du bara fortsätter ringa folk. Ja, men då får jag ju chansa på frågan. Eftersom jag inte får kontakt med honom. Ja, det är klart för det. Ja. Ja, självklart. Och sen är Lilian kvar. Det återstår att diskutera. Ah, man verkar inte svara. Nej, du chansa. Ja, men då säger jag att det var... Olympiakos. Nej, jag säger Aketen. Rätt svar är Olympiakos. Jävla dåligt. Varför svarar han inte för? Det beklagar. Det är så hörs. Kul att ditt resonemang är rimligt också. Olympiakos som spelar i Europa och, ja, de spelar Conference. Och du är inne på Olympiakos hela tiden. Ja, men det kan ju bara vara typ två lag. Nej, precis. Och så ändrar det i sista sekund. Alltså, varför? I Postkodmiljonären får man ringa upp en annan, skriver David Vukovic. Ja, men då kanske vi ska göra det. Ja. Du har en kvar då. Bra. Dåligt. Ja, då är det min tur. Just det. Vilken engelsk klubb har vunnit FA-cupen flest gånger? Oj. Kan jag ge tips att det är 14 gånger det här laget har vunnit? Det är så många. Det är jättemånga gånger. Nej, ja, här är jag helt blank. Här är liksom, jag vet inte ens riktigt hur. Det kanske finns något smart sätt att resonera sig fram till det här, men jag... Ja, det är ju en ganska gammal cup. Mm. Här skulle man ju kunna ringa Jalkemo nästan. Eller, här kanske jag ska... Jag funderar över Arsenal. Varför jag funderar på Arsenal vet jag inte riktigt, men... Det är bara en känsla som kommer till mig. Men jag funderar på om jag kanske ska ta in tittarna här. Mm. Och fråga. Ingen googling. Det är ju svårare att kontrollera dock. När folk sitter och tittar. Men ja. Jag ska bara fundera på om det kanske ändå kan vara värt att bara chansa. För det är trist om man chansar så är det rätt. Mm. Det är ju trist. Nej, men vet du vad? Jag gör så att jag kollar med chatten. Ja. Få upp chatten då. Vad säger chatten? Vad säger chatten? Ja, vi ser den inte just nu. Vi ser inte chatten. Nu ser vi chatten. Nej, alla skriver Arsenal. Nej, vänta nu. Ipswich Town, The Toffees, Arsenal. Någonting säger mig att det är Nottingham Forest. Arsenal chansar jag på. Det är väldigt många som skriver just Arsenal. Ja, det är ju överlägset flest som skriver det, men det är ju Nottingham Forest får jag där också. Nej, men jag säger Arsenal då. Arsenal säger du, Arsenal är rätt. De har ju vunnit ganska många FA-cup-titlar på sistone också. Typ de senaste 5-6 åren, eller så har de ju vunnit en. Vad surt att... Du har ju fått en poäng. Ja, men jag skulle ju ha gissat det. Det var det enda klubben jag funderade på om jag skulle chansa. Ja. Ja, men jag tackar David, Simon, Alex, Martin, Rickard, alla som svarade Arsenal och hjälpte mig, Love och så. Mm. Tack för hjälpen, det var de som gjorde det, så då svarade jag med lite mer emfas. Ja, men snyggt. Mm. Du använder den på rätt sätt. Ja, bra. Eller ja, det får man väl börja på om man ser det. Jag hade ju rätt svar, det var det jag hade gissat på. Ja. Kör på! Din tur. Här kommer den.
Det här är lite roligt. Det här, nu kommer folk koka på att det här juniorkvissaleta, för det är en lätt fråga. Men det får de göra, för jag vet, jag är osäker på om du kan den här. Milan och Inter möttes för 2 veckor sedan. Vad slutade matchen? Derby de la Madonina. Spontant tänker jag 0-0. Zlatan jagar en kasse där i slutet. Men det kan ha blivit 1-1 också. Ja du. Jag beklagar till alla fotbollskunniga där ute som tycker att den här frågan är för lätt. Alltså, samtidigt så här, om man inte såg matchen, om man inte hängt med, då kanske man inte. Men det är ju ändå såklart ett stort möte. Många... Det är det. Men han gjorde mål där. Gjorde han inte det? Turken. Chalhanoglu. Nej, jag säger 1-1. Du kan ju ringa upp en... Nej, men det gör jag inte. Inte på den här. Jag är ganska säker, för jag vet att det blir mål. Det blir oavgjort, så det blir nog 1-1. Det blir inte 2-2. 1-1 blev det. Det var en stökig match. Det var straffar, det var mycket som hände. Och rätt svar är ju 1-1. Bra. Så ja. Bra, Fabbe. 1-1. 1-1. På den matchen var man, skriver Keno Bueno. Fan vad härligt. Det måste ha varit en kul match att se live. Mm. Ja, många i chatten som hade koll på den här också. 1-1 blev det. Då är det du som ställer nästa fråga. Ja. Arsenal gick obesegrade i Premier League-säsongen 03-04. Hur många matcher vann laget? Jag tror att det var typ så. Alltså det är ju 38 matcher på en säsong. Mm. Jag tror att de vann typ såhär 30 och kryssade 8. Mm. Det är ganska svårt alltså. Ja, men den har varit... Men alltså, vi har haft den i Quisaleta. Samtidigt så, vi gjorde ju en specialare på Invincibles i Big Six nu i veckan. Viktor står här och vill att jag ska ringa upp honom och fråga. Jag tänker typ 32 matcher, 6 kryss också. Det är någonting som... Mm. Som får mig att tänka så. Jag tror att det var... Men kan det vara så mycket? Det blir ju sanslöst mycket poäng. Om det inte var fler kryss och så. Ja. Här skulle jag ju kunna ringa någon också. Jalkemo borde ju veta det här. Ja, det... Med tanke på att... Även i och med att jag har en gissning här. Jag säger faktiskt... Det låter mycket. Det låter väldigt mycket. 30 eller... Det var något jämnt i alla fall. 32, 6 eller 38. Vad är ett svar? Ja, jag säger att de vann 32 matcher. Mm. Nej, inte så många. De vann 26. Åh jävlar, ja. Det kändes som att det var lite... Ja. Lite väl saftigt av mig. Mm. Alltså 32 segrar, då har man mycket poäng. Du kunde ju tänkt så, för de tog ju inte så mycket poäng, eller de tog ju till ganska mycket poäng, men det var inte på den nivån. Nej. City och Liverpool var ju sansat när Liverpool tog typ 97 och inte vann Premier League, när City tog 98 eller 100. Ja, just fantastiskt. Det. Fantastiskt. Nej, det var en dålig gissning faktiskt. Men det var någonting som fick mig att känna att det var de siffrorna det handlade om, men det var lite väl mycket. Mm. Ja, trist. Nu är det 5 lika. Jag är med. Du är i allra högsta grad. Ja, fan, det är ju lika. Det här blir spännande att se. Fabbe, nämn 4 spelare i Lazio. Pratar vi här sidan. Ja, men Milinkovic-Savic. Om han är kvar. Ska jag googla fram deras trupp här. Men han gick ju dit, Pedro. Pedro, Milinkovic-Savic, Immobile. Och... Vad heter han? De Vrij, mittbacken. Är han kvar? Keita, eller vad han heter? Nej, måste jag tänka här? Fan, jag måste ju tala. Här kan du ju... Nej, kan du ringa Svanen? 4 spel i Lazio. Kan du ringa Svanen här? Är han kvar? Radu? Vänsterbacken. Milinkovic-Savic, Immobile, Pedro. Vem är keeper? Det här är så dåligt. Jag vill inte ringa Svanen, för han kommer ju inte hjälpa mig. Det hade varit så kul om han bara, nej, du får inte hjälpa dig då.
Men jag har ju chatten också. Ja, det har du ju. Mm. Ja, där kan du ju absolut ta hjälp. Men jag måste ju ta det här. Nej, jag gör ju inte det. Jag fixar inte det här. Så vad väljer du att göra? Pedro. Nej, men jag chansar. På? Jag säger... Milinkovic-Savic. Pedro. Immobile. Mm. Och Keita. Balde, vad han heter. Något sånt här. Något på B. Alltså Keita Balde, det har du ju i Barca, va? Nej, men Keita. Han heter Keita efternamn. Mm, ska se här vad vi... Ja, just det, precis. Det finns ju flera. Han, som du syftar på, spelade i Lazio. Nej. Fram till 2017. Sen dess har han varit i Monaco, Inter, Sampdoria, Calgary. Nej, jag skäms. Här har vi då chatten, och då ska vi se. Är Filippa Andersson kvar? Lättaste frågan idag. Ja, Filippa Andersson är kvar. Strakosha står i mål. Det finns Pepe Reina där. Pepe Reina i Lazio? Ja, så är det. Är det sant? Pappa Bio Place tyckte att det var en för lätt fråga. Uppenbarligen som var en tuff. Men ja. Så ser det ut. Ja, det där är otroligt. Ska se vad vi har mer bara i Lazio. Det var några som jag tänkte. För du var inne på Stefan Radu. Sen har du Acerbi. Eller Acerbi. Lucas Leiva. Ja. Ja, men nu när du säger dem så kommer ju på. Ja, precis. Ja, så att. Så ser det ut. Bra. Jalkemo glider in och ser Fabius lite ordentligt. Bra start på helgen. Jalkemo kikar. Då vet du ju förmodligen att han kommer svara i alla fall. Ja. Ja, för Jalkemo, jag vet inte om du har sett, men vi har ditt namn här. Om vi behöver hjälp. Jag skulle kanske ha ringt dig nyss, men det gjorde jag inte. Ja, nästa fråga. Ja. Vilket nummer hade Fredrik Ljungberg i Arsenal? Det var en bra fråga. Det borde jag också kunna. Nästan lite lika mycket skämskudde som Lazio. Okej, jag måste bara se framför mig. Jag tror att det är 8. Jag måste se framför mig hans tuppkammen när han springer omkring där på kanten. Ljungberg 8. Jag ser bara 8:an. Måste vara 8. Det är liksom inte något lägre. Inte 9, 10, 11. Nej, jag säger 8. Det är rätt. Tack gode gud. Jag blev lite orolig. Att det var fel, men skönt. Då är jag uppe i ledning. 6-5. Nej, fokusera nu, Fabbe. Fokusera nu. Det är lugnt. Det är många poäng kvar att spela om. Här kommer tyvärr en till då som om folk tycker att det var så här bebisfrågor. Den kanske är alldeles för lätt. Vi får se. Fabbe, ja. Vilket lag leder just nu Premier League? Chelsea. Chelsea leder Premier League. Det är jag 100% säker på. Hur kan du vara 100% säker på det? Nej, men jag är det. Jag såg tabellen idag, tror jag, till och med. Varför sitter du och kollar på Premier League-tabellen? Nej, bra. Du sitter ju här. Faber, Chelsea är rätt. Ja. Jag kände att den här kanske... Nu är Berg Fjärt arg här. Ja, jag vet. Nej, men det. Herregud. Ja. Men man vet ju aldrig, alltså samtidigt så är det så här, Premier League är ju en liga som du inte följer så noga. Alltså du följer ju liksom, det är inte din favorit. Jag följer ju bara svensk fotboll nu. Ja, primärt svensk fotboll följer ju mycket. Och då så vet man ju inte alltid vilka som, jag tänker för Liverpool och City. Nej, det är ju lurigt. Alltså, det finns ju ett gäng där uppe, det är inte så att de leder med 20 poäng. Nej, precis. Ja. Vi går vidare då. Vilken var den nordligaste staden i Sverige som arrangerade en VM-match 1958? Den här kan jag, tror jag. Jag tror att det var Sandviken. En klassisk quizfråga. Mm. Nordligaste, det är väl den nordligaste VM-match. Järnvallen i Sandviken, tror jag. Ja, det är det. Och Ryssland tog inte den, va? Jag tror inte. Jag tror fortfarande att det är den nordligaste orten som fotbolls-VM har spelats på. Ja. Och jag säger Sandviken. Mm, snyggt. Järnvallen också, det stämmer. Mm. Man springer runt på samma plan som Pelé. Nej, det är helt otroligt om de har spelat där. Eller Brasilien hade någon match där, det vet inte. Järnvallen i Sandviken arrangerade några matcher där under fotbolls-VM 58. Bra, okej, nästa fråga kommer här.
Johan säger att det är också bättre underhållning om vi svarar fel på detta, för då får han skratta åt oss. Vilken klubb representerade Mendy, eller Mondy, innan Chelsea? Det är alltså Chelseas keeper. Ja, jo det vet jag. Jag tror det var i Frankrike. Jag tror att det var Rennes. Men jag vågar inte chansa på det. Det här är viktiga poäng nu. Jag kan inte kasta bort. Jag kan inte göra en Lazio 2.0 här. Men jag måste använda... Jag använder chatten. Okej. Okay. Ja. Snälla, hjälp mig. Hjälp mig nu. Du kopplar in chatten. Du får Rennes. Linus skriver Lill. Flera som skriver Rennes. Ja, vi säger den. Jag borde ju tagit det. Rennes är rätt. Ja, lite ångest. Ja, det var, samma, det var exakt samma som när jag tog chatten. Jag hade gissat på Arsenal, det var rätt. Du hade gissat på Rennes, det var rätt. Bra mål efter de har haft genom åren. Rennes. Vilken målvakt... Så bra målvaktstränare där. Men du, Tjeck, Isaksson. Så... Jag misstänkte att det var Isaksson du skulle komma till. Han ersatte ju Tjeck. Efter EM ju. Ja, var det så? Ja, när Tjeck gick till Chelsea. Okay. Och då var det typ diskussion vem som skulle bli bäst mellan de två. Vem skulle få en bäst karriär. Okay. Isaksson var ju brutalt bra i EM 04. Mm, just det. Vi tar nästa fråga då. Från dig till mig. Vilket... Nej, det där är... Ja, det är min fråga. Ja, precis. Ja, vilken svensk före detta landslagsspelare föddes i Sandviken? Just det, var ju du som hade förra frågan. Vilken svensk före detta landslagsspelare föddes i Sandviken? Det här vet jag inte. Nej. Här ska jag ringa Brännan. Jag måste få Brännans nummer. Ja, skriv upp det här då. Ja, ge mig. Du kan väl bara... Ja, eller ja, precis. Din telefon var ju stökig. Det är så fint också att vi... Jag kan bara visa upp det så skriver in det. Nej, här är jag faktiskt... nästan lite blank, jag vet jag inte. Okej, okay, Andreas Brännström. Jag och Brännan har inte snackat så mycket. Vi får se om han ens fattar vem det är som ringer här. Vänta här. Det ska bli väldigt spännande. Hoppas han svarar till att börja med. Om jag skulle ringa från din telefon... Du har inte någon försättning kvar, va? Nej, jag brände den på Arsenal. Åh, oh, just det. Ja. Är det Brännan? Hallå? Hallå? Vem var det? Nej, jag tror jag har ringt fel. Skrev jag in fel nummer? Ja, det har du gjort. Ja, det har du gjort. För du heter ju inte Andreas Brännström. Vad sa du? Du heter ju inte Andreas Brännström. Nej, okej, okay, tack. Eller jag kan ju fråga dig, men kort fråga. Du är med i livesändning här. Vilken svensk före detta landslagsspelare föddes i Sandviken? I Sandviken? Ja. I vilken sport? Fotboll pratar vi. Fotboll? På här sidan. Sandviken? Ja. Före detta så här. Nej, du släppte mig på pottan här. Ja, det var inte riktigt tanken. Det var inte heller det jag skulle ringa Jimmy. Jag skulle ringa Brännan som jag tror kan den här frågan. Men jag tänkte, det är lika bra fråga om du kanske hade koll. Ja, men du... Nej, jag ringer ingen klocka. Om du kommer på något så har du ju mitt nummer nu, så du kan ju smsa. Absolut. Ja, grymt. Det är fint. Ja, ha det fint. Detsamma. Hej. Och där brände du Lina. Nej, det gjorde jag inte. Du visste. Han kunde inte. Nej, men jag måste ju få fråga Jimmy som numera är en god vän till mig. Men får man bara ringa Brännan också, det är roligare så. Ja. Men ska du få nummer? Jag antar det. Så du... Jag tycker att det där räknas. 070 754 5. Det var han som skrev fel. Ska se om det är samma som jag skrev. Nej, jag skrev absolut fel nummer. Ja. Ja, nu så ska vi se om vi kommer till Brännan. Jag tyckte att det lät som någon annan också. Han brukar köra bil och det lät ju som den här, och då känns det som att det brukar ju passa en Brännan. Men ja. Kom igen Brännan. Förlåt. Andreas. Tjena Brännan, det är Axel här på Dobb. Tjena. Tja. Du, vi sitter här, jag och Fabi, i livesändning. Vi kör Quizza Leta live. Ja. Så du är med nu live, bara så att du vet. För jag tänkte att jag skulle använda dig som en livlina. För jag har fått en fråga av Fabbo och jag kan inte svaret på den. Jag tänkte höra om du kanske kan det. Okej. Mm. Så frågan är helt enkelt: vilken svensk före detta landslagsspelare föddes i Sandviken?
Larsson. Det är svår, eller hur? Kim Källström har ju en koppling dit. Är det så? Med hans far som har spelat där kanske. Mikael Källström, va? Eller någonting. Jag vet att han har en Sandviken koppling. Okej. Okay. Men mer då? Är det överspänner över 100 år liksom, så är det ju... Ja, det är... Det, frågan är bara... Nyligen. Alltså det är en, nyligen, säger Fabbe. Relativt... Okay. Men då, han skulle kunna vara född där. Då låter ju Kim Kjell som ett ganska bra svar då. Men jag är långt ifrån säker. Jag vill inte driva ner i din här. Förstår. Men det är min spontana som kommer upp så där. Ja, men det är underbart. Det är bättre än vad jag har, så att jag tror jag kommer gissa på det då. Bra. Okej, okay, då gissar vi. Det får vara kvar här, Brandon. Då gissar vi på Kim Källström. Det är rätt. Det är rätt! Underbart, Brandon. Ja, det kan kunna vara. Tack så jättemycket. Ha det bra, Brandon. Hej då. Jag tycker fortfarande inte det räknas. Det var Jimmy som hade svaret. Vi måste ringa upp Jimmy sen igen. Han kommer med en quizaleta-legendar. Ja, exakt. Nu skriver folk att jag dessutom råkade outa numret. Kanske jag läste upp högt och tänkte inte. Nej, det är så ser det ut. Men det går nog att ta reda på ändå. Så att, vi går vidare. Då ska jag ställa frågan till dig. Brännan säger att det är jag. Svarade alltså. Nej, men han sa ju det. När vi körde quizet redan kommer ja. Från din. Tänk man ska köra på den här också. Ja, exakt. Ja, det var ju jag. Ja, men jag fick rätt i alla fall. Och Brännan hjälpte mig. Så det var ju rimligt samtal att ringa. Ja. Jag tycker det. Alltså, det hade varit så sjukt om Jimmy som jag ringde upp först hade kunnat det också. Ja, det också. Han lät ju som en så här god göteborgare som skulle kunna vara fotbollsintresserad. Ja, han flyttade ju dit sen. Liksom. Ja. Och Göteborgsson. Men... Ja, det var sanslöst. Ja, vi går vidare. Här kommer nästa fråga. Apropå Renn då med Mendy. Vem är den senaste svenska att representera Renn? Ola Törren, kan det vara? Petter Hansson var ju där innan han la av. Men det måste vara Ola. Ola T. Kanske läge för dig och... Nej. Omkring. Men jag tror inte någon kan den här. Sabri... Brännan är ju borta. Mm. Nej. Sabri undviker jag på den här frågan. Svanen vill inte hjälpa mig och Jalkemo kan inte det här. Jag tror att det är Ola Törren, så... Jag säger Ola Toivonen. Ja, du svarar det. Och då kollar vi i chatten vad folk har skrivit. Det är många som skriver Jakob Johansson. Och Jakob Johansson är ju rätt svår. Man glömmer man bort. Det gör man. Man glömmer bort att han var där. Man var ju där med 2018-2020. Det gör man. Spelade inte jättemycket. Bra, då tar vi nästa fråga. Ciro Immobile har vunnit skytteligan i Lazio. Vilken är den andra klubben han har vunnit skytteligan i? I Serie A alltså. Oh, bra fråga. Han har vunnit skytteligan 2 gånger i Lazio. Men han har vunnit skytteligan i en annan klubb. Vilken? Nej, jag har ju bränt mina 2. Nu vill jag ju ringa Svanen. Kan du inte? Nu vill jag ju ringa Svanen. Vad har han varit i för andra klubbar? Jag förknippar honom så otroligt mycket med Lazio. Ja, galet många mål Lazio. Precis, men han har alltså vunnit skytteligan i en annan klubb. Ja. Och då måste det ju vara en mindre klubb och sen gick han till Lazio helt enkelt. Det är ju inte någon stor klubb i alla fall. Och då är frågan, vilken är den andra? Jag har bränt mina livlinjer nu. Jag har frågat chatten, jag har ringt mina 2 samtal. Så det här är bara jag nu. Och då undrar jag vad det är. Jag funderar på typ såhär, ja men Kalligar eller något sånt skitlag. Men vinner man skytteligan i ett sånt lag? Ja, kanske. Det är ju svårt, men jag säger Hellas Verona. Nej, Torino. 13-14. Han gick ju till Borussia Dortmund efter det. Säkert till Sevilla. Och sen gick han till Lazio. Precis. Tror jag. Men det Sevilla och Dortmund hade jag koll på. Men just Torino, det missade jag. Men otroligt att... Han och Cersei.
De var ju nära på att ta en Europaplats, tror jag. Särskilt med sin straff i den sista omgången. Sen kom han aldrig tillbaka efter det. Mm. Nej, okej. Nej, jag... Det här var ju säsongen innan VM. Det här var en bra fråga, tycker jag. Mm. Det är en grej att fråga vad han har varit för annan italiensk klubb. Men det blev ju lite kryddare att han dessutom vill skytte ligan i Torino. Man glömmer ofta hans sejour i Dortmund. Ja, men det håller jag med David om. Han var ju bedrövlig där, va? Jag vet inte vad han har för siffror. Nej. Okej, nästa fråga. Ja. Vilket lag har i Giallorossi som smeknamn? Jag måste ringa honom. Nu får han hjälpa mig. Nu ska du ringa Kristoffer Svanemar. Tror inte jag har. Har inte du Svanemar? Jo, jag borde ha det, men jag har inte. Absolut, det ska du få. Jag får hoppas att du ringer rätt här då. Du kan ju ringa från min faktiskt. Ja, bättre och större chans att han svarar också. Tjena Svanen, det är Fabian. Tjena, vem var det? Det är Fabian. Tjena Fabian. Vad händer? Du är med i livesändning. Tjena, jag hoppar. Ja, jag hör det. Jag behöver hjälp på en fråga. Jag har använt dig som livlin och hjälp mig nu. Fejka inte någonting nu. Du vill ju att jag ska vinna det här. Ska jag hjälpa dig? Ja. Jag har ju förtroende för det här. Ja, men nu är det jämnt. Det börjar dra ihop sig här. Kan du hålla den där? Ja, okej. Grattis Axel till poängen. Tack, Svanen. Frågan är, vilket lag har Giallorossi som smeknamn? Giallorossi? Giallorossi. Bra uttal. Giallo är ju gul och Rosso är ju röd. Och det är ju italienska. Så du kan gissa vilket storlag som är rött och gult. Roma. Korrekt. Det är Roma. Det är Roma. Bra. Bra. Roma rätt. Är det ert svar? Det är vårt svar. Roma är rätt. Fan vad bra, Svanen. Bjuder du på bilar då? Du är så mäktig. Nu går vi för segern. Jobba nu, Axel. Ja, jag ska jobba. Tack Svanen, vi hörs. Det gör vi. Ja, tja. Ja, vi ser att folk skriver att man knappt hörde Svanen. Man får stänga av bakgrundsmusiken. Ja, vi kanske får sänka bakgrundsmusiken länge, lite också. Det är ju också en del av vår test. Av vår test här nu. Det här är som sagt andra gången vi kör här. Då får vi ju reda på vad som går bra och vad som går mindre bra. Och kanske att bakgrundsmusiken är lite för hög så man inte hör dem som ringer upp. Undrar, eller älskar dig Alkemo, som började med, ska jag hjälpa dig? Amelum. Då slänger vi bort den här också. Ja, då tyvärr Alkemo och Sabri då. Men de kommer få prata mycket imorgon när vi kör Europa Weekend. Så de är glada ändå. Bra, då kommer nästa fråga från dig till mig. Ja, Ole Gunnar Solskjær avgjorde Champions League från 99 när United vände mot Bayern München under slutminuterna. Vem gjorde Uniteds 1-1 mål? Ja, du. Det här är ju det här hade man ju ringa Alkemo såklart. Ja. Så jäkla skönt. Alltså jag vet ju inte svaret. Men jag har ju när man själv håller på med att ställa frågor till Quizaleta vårt program så har man ju liksom gått igenom den här matchen några gånger så att Jesper Blomqvist startade väl men han gjorde väl ingen mål. Va? Sen någonting säger mig typ så här Nicky Batt att han löser någon kasse eller Japp Stam typ men det är nej, jag vet faktiskt inte och jag har ju ingen livlina så jag svarar Nicky Butt. Teddy Sheringham. Teddy. Djurgårdslegend. Förlåt? Djurgårdslegendar. Fyta. Djurgårdslegendar. Jag hör, jag menar, vad menar du? Jag har spelat Djurgården. Jo, men är en legendar menar du? Jo, det är klart. Jag sköt ju upp oss till allsvenskan. Okej, vi går vidare. Teddy Sheringham, ja, det är... Alkemo sliter ur håret. Ja, jag beklagar Fabbe att jag inte kunde den. Lite för ung när den här finalen spelades faktiskt. Ja. Bra, vi tar nästa fråga. Mourinho var assisterande tränare i Barcelona 96-2000. Till vilka två huvudtränare? Alltså vilka två var han assisterande till? Var det två huvudtränare? Nej, vid olika sessioner. Han var ass till två olika tränare. Så. Kan det vara... Ja, det är ju... Åh, vad heter han? Britten.
Robson. Eller är det rätt? Ja, jag säger Robson. Och så säger jag... Louis van Gaal kanske. Kan det ha varit, såklart. Du har inte heller några livlinor kvar. Nej, men det kan, det här är... kan Cruyff ha varit kvar? För Cruyff var ju med 94. När de blev överkörda av Milan. Men var han kvar 96? Nej, jag säger Robson och Louis van Gaal. Är det ett svar? Ja. Det är rätt! Ja! Att du tar den, det trodde jag fan aldrig att du skulle göra. Van Gaal och Bobby Robson är ju rätt svar på frågan. Mm. Bra, du går vidare. På Jesper. Då står alltså 9-8 till dig, men du har fått en fråga mer. Gala vändningen igen. Eller är det igen, det var jag som hade senast. Ja. Vilken för detta engelsk fotbollsspelare gick under smeknamnet Psycho? Oh, det är ju... Jag har det på tungan. Jag vet ju vem det är. Mm. Och jag vet ju hur han ser ut. Gud, nu fick jag klassiskt hjärnsläpp. Oh, vad heter han? Jag vet ju vad han heter. Viktor. Hjälp med det. Hjälp inte. Jag vet, nej, jag inte ska det. Nej, jag tror faktiskt inte jag kommer kunna märka fram där, men jag det här kommer jag gräva med. Ja. Jag känner redan nu, för att vi kan inte sitta här allt för lång tid heller, så nej, jag får passa. Stuart Pearce. Ja. Usel insats, skriver allas allas PV. Ja, jag håller med, det skriver jag under på. Stuart Pearce, ja. Mm. Det är dags för AB att säga, det är det verkligen. Två frågor kvar. Mm. Du leder med en poäng. Ja. Återigen väldigt jämnt i alla fall, det är kul. Ja. Då är det jag till dig då. Vilken klubb var Louis van Gaal huvudtränare 2009-2011? Oj, vad svårt. Oj, vad svårt. Mm. Jag säger... Jag säger AZ Alkmaar. Är det ditt svar? Mm. Bra gissning, jag tror han var där precis innan. Ja, de vann 2009. Och då var han där, tror jag. Jag tror han var där kanske 2005-2009 eller någonting. Kan jag kolla upp det. Men... Ja, för de vann ju... Men det är en bra gissning, men rätt svar är, som Tintin skriver, Bayern München. Okej. Okay. Okay. Oh. Han tränade Bayern München då. Ja, oh, lite. Mm. Jag behöver ta den här nu, inte för att, alltså, det lever fortfarande, men det vore väldigt bra om jag gör det. Mm. Vem var sportchef för Ajax när Zlatan värvades till klubben 2001? Jag kan ge en liten ledtråd här. Ja. Så snäll är jag. Okej. Okay. Han var även Trinidad Tobagos förbundskapten 06. Ja. Ah. Jo. Va? För det är lätt att man kan tro att han var liksom tränare när Ajax, eller när Ajax började Zlatan, men han var sportchef då. Jag tänker typ att det var Dick Advocat. Eller om det var Gus Hiddink. Jag tror... Jag försöker tänka om han var med på de här bilderna när Zlatan presenterades, när han hade på sin där skinnpajen och såg förjävligt. Det kanske han var då. Och där känns det som att Dick Advocat var. Så jag svarade Dick Advocat. Ja. Leo Benhacker. Ja, just det. Fan, det går riktigt dåligt idag. Jag har fan inte haft rätt på någonting, känns det som. Leo Benhacker, och det vet man ju. Koeman var tränare, tror jag. Kommer vara tränare, men jag vet inte om han var det när han värvades, men han var i alla fall tränare under Zlatan. Och nu när, jag minns ju också att Benhacker var tränare för Trinidad Tobago 2006, men jag kunde inte koppla det. Jag vet inte varför, jag liksom
Ja, skitsamma. Det är inte så noga. Men det var ju dåligt av mig, tycker jag. Så ser det ut. Då kommer nästa fråga då. Ja. Det här är min sista fråga. Ja, så jag vinner om jag sätter den. Ja, om du sätter den här, ja, så vinner du. Vilken arena i Herrallsvenskan är äldst? Vilken har stått längst? Alltså årets allsvenska? Ja. Mm, får du fundera lite. Men det här är ju, det här är ju bara chansning. Mm. Jag ska bara hålla på och kika så att jag får fram. Parken har ju renoverats. Ja, men det är jättemånga som har renoverat, men alltså det spelar ingen roll om de har renoverats. De liksom, det är när de, när de, när de först byggdes på platsen, så att säga. Det här är inte rätt. Nej. Mm. Nej, jag säger väl, jag säger parken. Alltså Platinum Cars Arena. Är det ditt svar? Mm. Det var stora valla också. Parken rätt. Fan att du sätter den ändå. Skriver, yes! Det är många som skriver Stora Valla här, eller Örjans Vall. Jag ska se om bara min... det står här alltså att IFK Norrköpings hemmarena stod klar redan 1903, men sen har den ju renoverats ett flertal gånger. Och Platinum Cars är den äldsta kvarvarande arenan i Allsvenskan 2021. Nyaste då, kan du det? Kalmar är ju nej, Friends är ju senare. Ja, Friends kan det ju vara. Nej, vi, det är faktiskt Bravida 2015, och sen är det Tele 2 2013. Då spelar det ingen roll. Jag tänkte ju nästan korrigera min fråga här, för att den fanns ju med i en tidigare fråga, men jag kan ändå köra den. Nu när jag ändå avgjort. Eftersom att inledde det här med James Keane. Jag tycker så här, det är fint att knyta upp säcken med James Keane. Det du ska göra är att stava namnet. Aha. Det var ju lite... Ska du få mig att framstå som en idiot här? Är det det vill jag? Jag ska se framför mig. Han har väl ändå inget A alls, eller? Alltså namnet har ju varit uppe i grafiken, så... Ja, just det. Men det var därför jag tänkte att jag skulle ändra om det var... Alltså, James, det behöver jag nog inte bokstavera, va? Nej. Utan det är Keen, och då... Nej, det måste vara sådär. Det finns inget A. Det måste vara K-E-E-N-E. Snyggt. Ja, tack. Uddamålseger igen då? Ja, precis. Registrerar vi lilla 9 poäng på Axel också, va? Så att det ser bra ut i grafiken, Viktor. Där kommer den upp. Tack. 2-0 då? Det är så trist att det är så nära igen. Alltså att det blir, alltså, eller ja, trist, men... Det var lite ombytta roller dock. Skönare om det hade varit med så här 12-7. Mm. För nu kommer jag ju störa mig på Psycho och Stuart Pearce, det vet jag ju. Alltså, ja. Det är ju liksom, det ska man ju veta, eller det vet jag ju, och det ska man ju bara kunna komma fram till. Det är samma sak här med Lazio. Den är för dålig. Alltså det ska inte få ske. Svanens poäng som avgjorde. Ja, ja, men jag är evigt tacksam. Men jag tar ju med mig primärt från den här timmen som vi har kört nu, ja, det har blivit ganska långt, Jimmy, som vi råkade ringa upp, att han ändå gjorde ett försök. Jävligt fint. Som borde ha räknats, kan man ju tycka. Ja, men nu vann ju ändå, så nu behöver vi inte... Nej, det ska jag inte gå in på. Landa det, men ja, vi tar med oss det vi tar med oss från idag. Det var kul att ringa upp, till att ringa upp rätt nummer. Sänka lite bakgrundsmusik kanske, om det var det som störde. Och ska försöka, som sagt, vi jobbar på att försöka få in Discord så vi kan ta in tittare som kan ringa och vara med också och svara. Ringer vi Jimmy imorgon bitti? Ja, precis. Imorgon är det Utok Weekend 09.00, så kör vi. Du är inte med då, men då är Sabri och Svanen, Jalkemo. Sen kommer Adam Nilsson förbi också. Vi ska prata lite Bayern München. Så det blir trevligt. Ja, men tack Fabbe.
Ska vi ta helg eller? Det tycker jag. Kul. Vi fortsätter med att utveckla formatet. Det kommer bli bättre. Det kommer bli andra typer av frågor kanske. Lite olika moment. Jag vet inte. Precis. Just nu är det fortfarande bara rakt upp och ner. Vi skriver ner frågor. Vi har inga kategorier eller någonting. Utan det ska ju vara lite lätt och ledigt. Ja. Lite fredagshäng bara. Ja. Det är det som är tanken. Men vi ska försöka ändå utveckla det lite. Och som Fladdy skriver, feedback i Discord. Det är bra. Mm. Om ni har några tankar och funderingar så skriv det i Discord. Så vi tar till oss av det. Ja. Bra. Tack för idag Fabbe. Tack själv. Vi ses nästa fredag.